För att säga något kort om Catherine Tanners bok Christianity and the New Spirit of Capitalism, som ni ska läsa några sidor ifrån, så är först och främst Catherine Tanner systematisk teolog, professor på Yale University. Och den här boken är hennes sätt att uppdatera Max Webers tankar, kan man säga, om att religiös föreställningar, religiös tro påverkar hur man lever, hur man föreställer sitt liv, hur man tänker om sitt liv och också hur man agerar. Tanner ställer det här då emot det som hon kallar för the new spirit of capitalism, eller senkapitalismen, eller neoliberalismen och så vidare. Och det hon främst poängterar är hur ekonomin är finance driven, alltså driven av finans och spekulation och aktiemarknaden först och främst. Och här är det då företaget som får den största prioriteringen från regeringen. Företag och finansen får ett stöd som till exempel vid bankrutt, som inte då individuella människor får. Så hon ser hur det ekonomiska systemet underminerar människans möjligheter till att leva ett gott liv. Och hennes syfte då som teolog kan man säga eller läsa här: what I as a Christian theologian attempt to do here is to provide a Protestant anti-work ethic by coming up with what I believe are good religious reasons for, number one, breaking the link between a right to well-being and work, two, breaking one's identification with one's productive self, and three, breaking the time continuity, the time collapse that constrains imaginative possibility under the current configuration of capitalism. Vad hon kommer att argumentera innan det är nämligen att det finns en kollaps mellan dåtid, nutid och framtid i det kapitalistiska eller senkapitalistiska ekonomin. Dåtiden, vi blir knutna till dåtiden på grund av skuld som vi sätter oss i, på grund av lån som vi tar. Och den kommer alltid att vara en börda för oss. Nutiden blir kollapsad i på grund av den snabba förändringen och spekulationen i att värde alltid påverkas av framtida värdeförändringar. Så framtiden och nutiden kollapsar med varandra samtidigt som vi bär på dåtidens bagage hela tiden. Och emot det här ställer då Tanner till exempel den kristna föreställningen om omvändelse, om synd till exempel. Och det ni får läsa är en text där hon just drar ut några av de teologiska konsekvenserna utifrån sin syn på det finansdrivna samhället. Och varför gör hon då den här teologiska analysen? Jo, det är ju för att som hon ser det så påverkar den senkapitalistiska eller neoliberala ekonomin hur vi är som individuella människor. Hon skriver att ekonomin forms us not just as individual persons, but our relationships, and this aspect of the new spirit of capitalism works to set up a whole social world. Så neoliberalismens mål är på så sätt att skapa en social värld, hela vår värld påverkad av den ekonomiska relationerna som ställs upp. Och gentemot det här och den individualismen och det här, vårt alienation och främlingsgörande från dåtid, nutid och framtid, så gör Tanner en teologisk analys. Om du håller med, om du tycker den är insiktsfull, är det förstås upp till dig att referera och reflektera över.